Med er uppmärksamhet. Som ni alla vet skulle jorden gått under den 21.12. Men vi gick in i en ny tid. Den 14. Baktunen. Och låt mig presentera er den första poeten i den nya tiden. Erik Halle! Ära pupiller! Ära pupiller! Ära pupiller lever ingrudda i en tegelvägg. Ingrudda i en tegelvägg. Är du äldre än Jesus? Som omsluter en ständigt upprepande. Ja, men profet. Kort film. Profeten har ju skrivit boken redan. Det är ju snabbt på nya tiden. Lever ingrudda. Respektet. I en tegelvägg. För Jesus. Som omsluter. Och Bibeln. En ständigt upprepande kort film. Där jag. Ställ dig på torget. Där jag. Spela en. Hej. Av huvudrollerna. Hej. Kan du sitta då? Mörka silhuetter som försvinner ur bild. Och allt det här